Välkommen tillbaka, det här är Nick Agrem igen. Praktisk brockräkning handlar det om den här genomgången, menade jag. Okej, så till exempel säger jag att 2/5 timme, hur många minuter är det? Hur många minuter är det? Minuter, säger jag. Okay. Det betyder den här egentligen, det här betyder 2/5 av 60 minuter. Vi ska titta hur många är det, hur många minuter är det. Okay. Vi har metod 1 här. Vi ska titta, så har vi 1/5 av 60. Så har vi 60, vi delar med 5, det är ju 12. Det betyder 2/5 av 60 är samma sak som 12 multiplicerat med 2 är lika med 24 minuter. Minuter där. Okej. Okay. Så man får, det här är bara 1/5. 12 minuter är bara 1/5 och vi behöver 2/5. Så vi multiplicerar med 2. Okay. Men metod 2, man kan göra direkt som vi har gjort innan. Så 2/5 multiplicerar med 60. Det går bra. Som jag har sagt innan, man kan faktorisera det. Så har vi 2 multiplicerat med 60 kan vi göra som 12 multiplicerat med 5. Det är ju 60 också. Och sen vi har osynlig etta där, så har vi 5 gånger 1. Så de är lika, så har vi bara 24 minuter kvar. Och framöver så föredrar jag den här metoden, metod 2. Så till exempel, vad är 2? Nej. Inte 2. 5/6 av 300 till exempel kronor. Så har vi 5/6 multiplicerat med 300. Då har vi 5 multiplicerat med. Vad blir det? 30 gånger 10. Dividerar med 6. Och det är lätt redan. Därför 30 dividerar med 6 kan vi göra redan. Det är ju 5. Så har vi 25 gånger 10. Det är ju 250. Det här är ju 1 där. Alltså 30 dividerar med 6 är ju 5. Så 5 gånger 5 är ju 25 gånger 10 är 250 kronor. Okej. Okay. Några exempel till som vi kan lägga. Det här exempel som jag har hittat då. Guldhalt anges i karat. Där ett karat är 1/24, alltså rent guld är 24. Karat, man säger så. En halv kedja är i 18 karats guld och väger 12 gram. Hur många gram rent guld innehåller kedjan? Ska vi titta? Då har vi A där då. Så har vi 18 karat. Det betyder 18 av 24. Av 12 då. Okay. Det betyder vi har 18. 24 delar. Multiplicerar med 12. Och då vet vi att vi kan förkorta redan direkt nu. Så har vi 6 multiplicerat med 3, multiplicerat med 4, multiplicerat med 3. Och sen har vi 4 multiplicerat med 3, multiplicerat med 2. Det är ju 24. Så har vi 3 där, blir 1 då. Och 4 där, blir 1 också.
Och sen har vi 6 och 2. Den här blir 1. Och sen har vi där 3. Så är det 9 gram guld. Okej. Det är bara 9 gram guld. Och B. Vilket var värdet år 2010 då guldpriset var 300 kronor per kilogram. Då måste vi titta att det här är 9 gram. Så det här 9 av 1000 kilogram. Det är det ju. Multiplicera med 300 000 kronor per kilogram. Så om vi skulle dividera med 1000 så försvinner 3 nollor då. Så är vi 300 multiplicerar med 9. Det är ju 2200 kronor kostar det. Ja, så är det att lösa uppgifterna i praktisk språkräkning. Okej. Så om du tycker att du har fått tillräckligt kunskap så kan du gå vidare eller annars tittar du en gång till. I den här avsnittet hittar du sidan 61 och 62 och du ska titta på uppgifterna 3063 och 3071. Sen efter det så läser du sammanfattning och kolla om du har kommit ihåg, om du kommer ihåg någonting, om du har lärt dig någonting och kommer ihåg någonting. Och sen om efter det så gör du blandade uppgifter i sidan 64 till 67 och gör test också så att du ser om du du kan dem. Och den som är bra med test är att det finns exempel, precis exakt lika exempel som finns i de sidorna som nämns där. Och naturligtvis du kan rätta dig själv. Om du har fastnat någonstans så får du rätta igen, göra vad du kan. Men om det går inte så frågar du mig, din lärare om det inte är jag, eller någon som kan matte. Okej? Och sen vi ses till nästa genomgång. Hej då!